ny medarbetare välkommen till oss i Galway. För jag pratar nu. Så har det alltid varit. Han ska alltid prata så jävla mycket. Och så säger det är ju min första dag på jobbet. Och det har blivit en ganska lång dag. Och problemet är ju att jag har bott hemma hos André. Ja, precis. Och när vi anlände igår, det första jag fick göra det var att vi gick och handla. Och då fick jag stå där och laga mat. Och sen fick jag fixa efterrätten. Och sov vi lite på Spanien lite grann. Och sen säger han till mig, nu går jag och lägger mig. Och han skiter i allting annat. Så jag fick släcka och diska och allting, allting fint. Så det var mitt roll igår. Och sen idag, direkt jag kom hit, då får jag ta träning på en gång. Och kastas in i skiten kan man säga. Och den är den roligaste dag jag har haft på jättelänge. Och gå tillbaka till Djurgården. Det är som alla andra här, alla watchar någon gång, eller hur? Eller hur? Ja. Och den är känslan jag har för Djurgården. Det är den första kärleken jag har inom fotboll, det är Djurgården. Och det varje gång jag ser den Djurgårdens emblem, den är gul, röd, blå. Då får man en liten rysning, ja, yeah, det är hemma. Fast jag har varit uppe i Umeå och var som många kallar mig för lappjävel. Det känns tungt att bli kallad för en lappjävel när man är i Umeå. Som jag sa, när André ville att jag ska komma hit, det var ju ingen snack egentligen. Det var bara att hur man kan lösa den här praktiska biten. För att fast när jag hörde att Zoran hade landat, då är jag redan håller på att packa väskan lite grann. Så jag hoppas att jag ringer någon gång snart. Och det tog en liten stund, men det kom så småningom. Och jag kan väl säga att ja, vi kommer jobba dygnet runt för att det här ska fixa sig. Vi kommer ha så roligt på träning, vi ska se till att killarna mår bra, vi kommer göra allt för att de ska kunna prestera så bra som möjligt. Och vi ska försöka få den här känslan som vi hade när jag kom hit i 88 med Leffe. Leffe Nilsson, gamla spelare. Stopp, jag får för Leffe. Så vi vill hitta tillbaka till den här gamla Djurgårdskänslan att alla hjälps åt. Inte bara som jag säger, vi ledare och vi spelare och styrelsen, ni som har pengar. Du vet, vi är inte färdiga än, vi har lite business att göra sen, i alla fall. Och sen är det viktigt att ni supportar, vi vet hur mycket energi ni lägger på, hur mycket kärlek ni har till klubben. Och vi har det med oss, tror mig, vi vet. Men vi ska försöka se till att spelarna gör allt de kan på fotbollsplan i 90 minuter. Eller 95 som det blir, det var det alltid någon tillräcks jävla minuter hit och dit. Så att vi ska få någon grå hår extra hit och dit. Men det kommer. När det växer så kommer det. Men, så jag säga, som jag inte pratar hela kvällen, för jag kan det. Det är mer så att jag har alltid varit jättestolt av att ha med Djurgården att göra. Och nu att jag är tillbaka, det känns att det är nästan som en dröm som går. Så någon hade frågat mig vilken klubb vill du träna och ha möjlighet att vara i. Jag har inte sagt Manchester United eller Arsenal, sen. Då har jag sagt Djurgården. Och jag är här och jag och André, vi kommer göra allt vi kan för det. Tack så mycket.